Bon, Evaldo. Är du säker? Jag fick besked på provet igår. Alltså? Jaha. Det var alltså hemligheten. En sak vill jag säga dig samtidigt. Den här ungen ska jag ha. Det var klart besked. Jo, det var det. Du vet att jag inte vill ha något barn. Du vet också att du får välja mellan mig och ett barn. Stackars Ivar. Var god, stackra mig inte. Det är orimligt att leva i världen. Ännu orimligare att befolka med nya stackare. Och allra orimligast att tro att de ska få det bättre än vi. Det där är svepskäl. Kalla det vad du vill. Jag var själv ett föga välkommet barn i ett äktenskap som var en frisk avglans av helvetet. Gubben är egentligen säker på att jag är hans son. Allt det där är mycket rörande, men ursäktar inte att du just nu bär dig som en barnunge. Jag ska vara på sjukhus klockan tre, varken tid eller lust att diskutera den här saken vidare. Du är feg! Ja, det är jag. Det här livet äcklar mig till kräkningar. Jag tänker inte ta på mig ett ansvar som tvingar mig att existera en dag längre än jag själv vill. Det vet du. Du vet att jag menar allvar, att det inte är någon sorts hysteri som du trodde i början. Jag vet att det här är fel. Det finns ingenting som heter rätt eller fel. Fungerar det till sina behov kan du läsa i folkskolans läsebok. Och vad har vi för behov? Du har ett alldeles förbannat behov att vara levande. Att leva, att finnas i livet, att åstadkomma liv. Och du då? Mitt behov att vara död. Absolut orörligt död.